Klockan 08.36. Vi har försovit oss. Stort tack till David Perkan på dig. Ja, du bara liksom. Ja, nej. Ja, det är inte lätt. Vi ska till Motala idag. Ja. Ja, en halvtimme typ. Vad sa du? Du simmar ur bild, Kai! Nu simmar du ur bild! Nu simmar du ur bild! Du simmar ur bild, Kai! Skönt! Fy fan vad skönt! Hoppa i, du kommer inte ångra dig! Åh, fan vad skönt det var du! Ah, vad gott! Betyg? 10 av 10! Ah, 9 av 10, för då jävligt dopa sig! Och jag tolkar så här. I already know better. 24K got nothing on me. Make you want it forever. Try to play a game but you don't play for keeps. Fett alltså. Alltså vi fan vi är från Vischan alltså. Nej, det var ett snabbt trevligt stopp. Nu ska vi vidare till Bona uppfostringsanstalt, tror vi det. Vidare. Nu ska vi bara se hur mycket böter vi har fått på bilen. Bona. Detta här är inte detta. Men här ska ligga massa olika... Kör du fram så... Det var massor av olika byggnader som användes då. Har vi något skit, men inte det heller. Kan det vara detta? Nej. Se, det har alltid torn. Nej, det är inte detta heller. Tror jag inte i alla fall. Ska vi köra upp där kanske? Det där är torn, så det är detta. Grills off. Ja, oh, då. Bona. Thank you.
kommer åt det, tror du? Ja. Tror man kommer åt det? Ja. Bara inträde här ut. Här är nog fan den trappan. Oj jävlar vad här är varmt. Okej, okay, här blir duvor uppe. Vad sa du? Här blir duvor uppe. Ja, jag ser inget torn heller riktigt. Det är skit uppe. Nej, men du skit i luft alltså. Kul utsida, kul insida. Vi stöter på några som håller på att spela in en liten kortfilm med actionscener. Så hittar jag den så lägger jag den in i en länk i beskrivningen. Och ser ni några drönartagningar så är det möjligt att de kommer från mig. För de har ingen drönare, så att, visst. Kul att se om de använder det. Ja, inte alls loppis. Ja, en klassisk jävel. Ja, det var ett trevligt ställe faktiskt. Jävligt coolt. Vad säger vi då? Smakkännande. Vet du vad? Säter. Jag tror, för att det ser så grymt ut på utseendet, så vill jag ge ner det 9 här också. 9 av 10. Ja, 8 av 9. Av 10. Det är som första gången någonsin man här är för mycket. Man pallar liksom knappt. Eller vad säger man? Nej, snarare att ribban är satt liksom. Jag menar, säger du precis vad det är Dracula slott. Och bredvid ligger en övergiven husvagn. Det var lite av ett skämt. Ja, precis. Okej, okej. Okay. Vi ska fysa nu. Precis när ni åker ner så tar ni till rätt till vänster en liten backe så ser ni parkering. Okej, okay. Tack så mycket. Ha det bra. Ja, det var Bona. Nu vidare till... Vi har faktiskt inte bestämt oss. Hela världen ligger framför våra fötter. Eller nej, Västra Götaland eller Nässjö eller Småland. Åh oh, jävlar du. Här var det hål. Hål i påsen. Nej du, jag vet vad vi ska, David. Okej. Okay. McDonalds ska vi till. Ja, det gör du. Lite frulle.